Fader, omsorg hav om mig, hjälp mig i min hjemme. Jesu, omsorg vise sig, när mig sorgen klämmer. Gubben Noak var en hedersman, ja, gubben Noak var en hedersman. Blir född och själv idag, han känner livets möda. Du gjorde väl du kom, din kärlek frälser oss. Det blod som i dig rörs utsläcker avgrundsblås. Ät fram du nattens gud, att solens lagor dämpa, bjud stjärnan på din sky, mot aftonrodnan kämpa, gör ljumma böljan kall, slut ögats förlorat.